I den här uppgiften så ska jag beräkna vprim 2. Och v det är derivatans värde. och Jag ska räkna derivatans värde för den här funktionen då när t är 2. Det här betyder då eftersom funktionen beskriver hastigheten så talar derivatans värde om hur snabbt hastigheten förändras. Och hur snabbt hastigheten förändras, det är acceleration. Så svar. Efter två sekunder är bilens acceleration. Och så ska vi räkna ut det här. Och accelerationen det är ju detsamma som lutningen för den här räta linjen. Och Det är ju då detsamma som förändring i V, förändring i hastigheten. Delat med förändring i tid. Sådär. Och Det här kan vi räkna som då V2 minus V1. T2 minus T1. Sådär. Och Då ska vi bara bestämma två punkter som är läsa. Den ena punkten kan vi ta där och den andra punkten kan vi ta där. Och så Sen så sätter vi igång. V2, det är där, det är 30. Minus V1 som jag har där, som är 10. T2, 3,5. Minus T1 som är 0,5. Lika med, lika med. 30 subtraherat med 10, det är 20. 3,5 minus 0,5, det är 3,0. 20 delat med 3. Och det här blir ju då någonstans 6,6 eller något sånt där. Vi ska titta. 20 delat med 3. Det är 6,666. Så det här är ungefär då. 6,67 så efter 2 sekunder är bilens acceleration 6,67 meter per sekund kvadrat och den här lutar uppåt så den är positiv och det stämmer med det här också så 6,67 meter per sekund kvadrat och anledningen till att det blir en sån här enhet det är ju det att den här Enheten här uppe i täljaren. Den här är ju meter per sekund så jag har meter per sekund där som enhet. Och förändringen i tid har enheten sekunder. Så jag har meter per sekund delat med sekund. Och det här blir ju då enheten meter per sekund kvadrat. Det här är inte konstigare än så.